Nu filmar jag och visar nu. Jo, om vi säger då att... Vi har varit på en Jensen-konsert, kan vi börja det var säga. Bra. Ja, det var bra. Det var inte dans, men det var bra. Det var fint. Det var inte dans. Vi stod och dansade lite grann. Ja, men, la, la, la. Ja, men det var liksom inte några videogirarna så. Nej. Det var inte så svettigt. Nej, fast. Men det konstigaste på hela kvällen var... vi säger att scenen är här. Här. Ja. Och så är Emil Jensen sitter här vid keyboard så. Nej, vi kan säga Emil Jensen är den här. Ja. Ja. Och så, ja. Så ställer sig, så står hon liksom framför så och alla satt ner eller stod längs med sin. Vi kan börja med att säga så här också hur lite, alltså det var ändå ganska, det var det inte crowded. Lite. Nej, och hon ställer sig, och hade det varit crowded då hade man inte märkt det här. Men hon ställer sig liksom en meter ifrån honom och bara står så här. När han sitter vid keyboarden. Ja, jag trodde det ingick fast. Har precis börjat spela en låt. Och han vet inte vad han ska göra. Och hon står där och så. Emil! Och, precis som och att han ska titta. Inte vad man ska, men det blev bara så obehagligt liksom. Jag tror hon hade skrivit någonting i händerna. Det blev bara så där obekvämt jobbigt. Men såg du sen när hon gick och satte sig också? Ja, och sen började hon sjunga med i någon... Hon sjöng med i någon låt också. Ja, men det var han spelade den här igen som är fan den jobbigaste låten. Alltså ja, det tycker jag också. Men den är fin. Jag har vant mig. Jag kan med den låten. Jag känner mig sober. Jag hade också en jättefin relation till den låten innan du gjorde vissa kommentarer. Ja. Men sen så satt hon så här. Såg du det när hon satt med visade mina händer? Filma på mina händer. Hon satt så här. Och sen gör hon den. Vad är den? Det är hjärta. Ja. Det gjorde inte det så bra. Det här är 40 grejen, det ska med mig, Roman. Men vad är det här då? Vadå? Dålig filmning. Dålig filmning? Är det här? Typ, hallå? Nu stänger vi av, shit alltså. Världens längsta film. Hej då.